15 sekunder. Då är startbilen i rörelse. Det är klart för startlopp 1. Uttagningslopp i the scores 3 years old. 2023 first final. Hundra meter kvar till start. Och startbilen har lämnat fältet. Snabb ut är 3 Feel No Pain, även 4 Epsom Ass. Galopp har det varit för 2 Pure Steel emot svängen. Nummer 3 Feel No Pain är invändigt. Här finns i andra spår 4 Epsom Ass. Det är också nummer 4 Epsom Ass som ur den första svängen tar över täten från nummer 3 Feel No Pain. Tredje är 5 Jin Jang. Strax upp till passeringen 500 meter. Kilometertiden är 1.12.0. För ledande nummer 4 Epsom Ass som strax har 1500 meter till mål. Här kommer det andra spår 5 Jin Jang. Som är uppe utvändigt om ledande nummer 4 Epsom Ass här med dryga 1400 meter kvar till mål. Får svara invändigt av 4 Epsom Ass. Kvar utvändigt blir då 5 Jin Jang. Ser längre ner som fjärde nummer 1, The Queen is back. Samtliga 4 kvarstående loppet uppradade på innerspår. Vi ska strax upp till passeringen 1000 meter. Dit kommer nummer 4, Epsom Ass på en 14,2. Har nummer 5, Jin Jang i ryggen. Tredje, 3 Feel No Pain. Sedan 1, The Queen is back. De är nu ute på slutrundan. Reijo Liljendahl tränar ledande 4 Epsom Ass. Ulf Olsson sitter i sulkyn och bakom sig 5 Jin Jang. Robin Backer i ryggen. Tredje Daniel Wejersten tillsammans med sin egen tränare. 3 Feel No Pain sist i fältet. Anders Svanstedt med ett The Queen is back. Dessa 4 nu ute på den sista bortre långsidan. Ska strax upp till passeringen 1500 meter. Dit kommer man på kilometertiden 15,3. Nu finns nummer 5 Jin Jang utvändigt om ledande nummer 4 Epsom Ass återigen när vi strax går in i slutsvängen. Så är det dessa båda som öppnat upp en liten lucka till tredje som är 3 Feel No Pain, större luckan ut till nummer 1 The Queen is back. Mitt i den sista kurvan. Jämsides där framme 4 Epsom Ass men framförallt i andra spår 5 Jin Jang. Som möjligtvis har ett litet grepp på invändiga 4 Epsom Ass som fortsatt finns där invändigt. Dessa 2 strider sida vid sida här inför upplopp. 4 Epsom Ass invändigt i andra spår. Nummer 5 Jin Jang här med hundringen kvar till mål. Så är det grepp i andra spår för Robin Backe tillsammans med 5 Jin Jang. Oh!
Då har vi resultat klart ifrån lopp 1. Här har vi endast 2 hästar på plats oss. Då det var 5 hästar med i loppet. Segrade gjorde 5 Jin Jang tillsammans med Robin Backer. 2 blev 4 Epsom As Ulf Olsson. Ordningsföljd 5-4. Jin Jang som är uppförd i Tyskland. Det är Rose Jasper Ferdinand i Tyskland som äger. Paul J.P. Hagort är det som tränare i sulken. Robin Backer. Mina damer och herrar, kvällens första vinnare genom en varm applåd, Robin Backer. Robin som jobbar som första man hos Pal Hagort som en lite Sverigebekanting. I lördags vann de ett försök till Paralympiatravet med Hades Vandell och nu vinner de ett utgångslopp till Breeders' Course-finalen under Elitloppshelgen. Congratulations! Thank you. It feels like you got a super form in the stable right now, Robin. Yes, it was good in the beginning. We started 1.5 weeks ago here. And of course the horses were prepared in Holland and they race well for the first time, everything, so I hope we can give the horses in good shape and then we see for the summer. How many horses do you get at the stable near Stockholm? Now we have, on the moment, we have 10 horses. And how big is the stable in the Netherlands? Around 60. And Jin Jang, tell us about this horse. He was racing last year, 2 good races, and after that we have castrated him. He was a little too much boy, and over the winter, give him the time, and we pick up the training in January, and we have to do the winter training with him, and then we make a qualification in Wolvega. He raced well, so I have a good feeling today, and it was very good today. Now you're in a big final, in the British Course final. You also got 2 chances with Milan Buk on the Epson later this evening. How important is this for you guys to compete in Sweden in this type of races? Yeah, this is the, of course, the normal races is good, but the big races is
is that what you are you doing for? So it's always nice to go in the final, and I hope I get a good four-year shot also to the final. Congratulations. Thank you. Robin Backer vinner alltså med Ying Yang. So